คนไปด้วยดูบ้านไปด้วยJonas! Hej Johan, tjena! Hej! Tjena! Läget? Det är bra själv då? Jo, det är fint, det är fint. Hallå? Vad gör ni? Ja, vi bor ju här precis. Du vet! Så att vi ska ner och ta ett lopp någon som vågar. Ja, jag har inte varit Alltså, det är sådana 14 som... grader. Ja, kul att se er. Ja, vad sa du? Den var häftig. Ayo, Roadtrip. VDA har hästar. Inte längre så Va? det blir inte lättare om du använder handtaget blir längre. Maถึงกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาดูว่ามีอะไรบ้างเราจะพักทานอาหารเที่ยงก่อนจ้ะนี่แหละค่ะทุกคนวันหยุดก็หาเวลาเปิดตาที่เปิดเพลงเปิดสถานที่ต่างๆเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมาอยู่นี่เราก็ไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะดูสถานที่สวยๆมีหลายที่มากที่สถานที่สวยๆที่สวีเดนที่เยอรมันมีหลายที่ที่ทุกคนไม่รู้จักมีที่สวยเยอะแยะเที่ยวในประเทศก็มีความสุขได้สวยงามจริงๆSka vi parkera här? Jag vet inte exakt. Em hinner dagen lunch. Dagens lunch, torsk, Med aioli och picklad gurka och potatis med, jag vet inte vad det är någon speciell. Jättefint, ser härligt. Och din räka. Räksmörgås med rågbröd. Yes.
Den här var ju Det ser ut som jättegod. Ja, jag vet. Gurkaiol eller något. Gurkmajonnäs. den här såsen. Den var ju väldigt god. Det är nästan samma på det. Mm. Alltså, många lite. De har ju fullbokat för någon sån där genom topphälsa någonting. Skål. Skål. Mm. Wow. Men det smakar min jättegod. Mm. Mm. Sankpatotka Ja, god. กับpotatis กับอะไรนะมันบด Kolla hur lugnt som helst. Undrar om det blir lite varmare i vattnet idag. Kanske någon grad till. Då blir typ snart uppe i 17 grader. Det börjar ju bli tropiskt. Du är mammas mage. Mamma är Verkligen. din pappa vill bara säga att jag fortsätter flyta. Jag ser att det inte känns så tungt. Slutar du? Det som är giften. Wow. Det här blir gärna... Detta blir frukost och lunch. Patibot. Jag har det för bara. Mm. Röda havet är ju... Patibot. Så det är kan deras hela- egna båt. Det är hotellets. Den heter Blomstermåla. Man kan hela dem. Ha fisk på kvällen. Den? Ja. Så. Ja. En riktig festbåt. Festbåt, ja. Ja. Det är som vi såg, man kan ju hyra sån här bastu och åka runt i en bastu. Mm. Testa olika Mm. ställen. Wow, kolla här som kommer in här. Laddar. Skönt det ser ut. Wow. Det huset det ligger jättebra läge. Sin Det vit- utsikt. Ja, Ja, den vita där borta. Mm. Men undrar vad det är, om det är lägenheter där stora. Där borta, den mörk taket. Mm. Ja, det... Ja. Eller Wow. hotellet, eller... Ja, hotell. Just det, vi åkte ju förbi ett hotell. Det är nog hotell. Mm. Just det tänkte jag på. Det är nog hotell, ja. Ja, Jonas sa 400 personer stod i kö till båtplats i Kullavik. 15 år. Mm. Helt otroligt. Ja, alla vill ha ju. Ja. Alltså det är hur många som vill ha då. Hur många som bor där. Mm. Därför man måste stå många år. Ja. ตอนเที่ยงเราก็กินอาหารฝรั่งตกเย็นมาเราก็กินอาหารไทย ส้มตำปลาร้าขาดไม่ได้ alltså titta alltså jättefint
härligt väder. บางคนเขาก็พาเรือมาจอดที่นี่นะคะ เพื่อมาทานอาหาร กินบรรยากาศ คนเยอะมาก Det här är standardräcker i Sverige. Även de sitter där inne också. Ja. Ja. Många sitter där inne. Kolla, alltså får man en räcka i Thailand så får man inte så här små. Det här är Nej. liten räcka. เมืองไทยเขาไม่กินหรอกตัวแค่เนี้ยตัวเล็กๆเขาไม่กินหรอก มันไม่อิ่ม มันไม่อิ่มเขากินตัวใหญ่ๆ Thailand det är bara stora som gäller små nej de vill inte ha Nej, men det tar tid det här är ingenting. Ja. Exakt. om man äter stora wow den är god Ja. vi saknar Thailand Japp. Ska vi den här vi kan inte köra vi får Nej, köra. vi åker tillbaka och så bortåt. Där. Ja. Det är en som hade gubben som kom till igår. Det för ställe? Det ser ut som Kinas staket typ. Kina som bor där. Wow! Ja. De arbetar hårt på sin gård. De fixar. Rumpan mot väggen. Ja. Kör hårt ja. Wow. Ja, härligt. Vi också Borde köra lite hårt. Ja, hårt också. Ja, så är det. Gott skär nu då. Kolla. Många de också brukar surfa. Jättebra bild. Gud vad länge sedan jag var här. Vi har en En fin kundit.
Okej. Har du filmat? Mm. Så fin, du väljer jättefin. Ja, det fanns inte så mycket att välja på. Men den var fin. Ja. Nej, men kanske Nice. eller varvet eller något sånt. Eller näset kanske är på working-stadiet. Det var- Men temat är nog ganska klart, tror jag. Så det är någonting. Det är väl jättemysigt. Då får man ändå hänga. Jättefin. Men du smakar. Vill du smaka den? Nej, det är bra. Det är bra. 25 grader. Oh my god. Yeah. Det är wow i det alltså. Vilken härlig känsla.